var bara tänkt att det skulle bli en fotbok och en notbok. Och så skulle jag bara skriva ett litet förord. Men sen så var det så svårt att sluta skriva. Så då hörde jag om jag kollade om det var okej att det blev mer text. Och det var ju såklart. Alltså de flesta böcker som har betytt mycket har ju betytt mycket ofta för att jag läst om en viss period i livet sådär. Men oftast handlar de böcker som jag läser om så här, lite om ingenting eller om ett liv bara sådär. Alltså som den här Stoner läste jag för inte så länge sedan. Den är också bara helt fantastisk. Det är bara ett liv som, ja, som levs. Någon så här rolig, någon klassiker som jag minns att jag väldigt länge var nog lite stolt att jag själv hade läst Brott och straff. Så gick jag runt och för att jag hade lyckats plöja mig igenom den där T-stenen. Så minns att jag rekommenderade folk att läsa den. För att den var faktiskt väldigt spännande, jag var själv så här överraskad. Jag önskar att mina låttexter skulle vara egenmäktigt förfarande, tror jag. Man liksom vet att man håller på att fatta dåliga beslut, men man kan liksom inte sluta riktigt. Man får skylla sig själv, men ändå tycker man lite synd om sig själv. Sjukt nog så är min egen bokhylla just nu färgkoordinerad. Det är lite obehagligt nästan. Men jag är ingen psykopat, tror jag. Jag tycker det ser så fint ut bara.